Hejsan och välkommen till Racingpodden. Summeringen av Formel 1 säsongen 2017 ska göras mycket sen podd. Det har ju såklart varit en hel del på det personliga planen, så vi är väldigt sent ute. Men vi kommer göra en summering av säsongen, lite grann runt Abu Dhabi och såklart det som har hänt efter och vad vi vill se inför kommande säsong. Vi har dock en liten kort panel, men det är ju såklart ingen mindre vår Roger Hemberg som gästar Racingpodden denna eftermiddag då vi spelar in denna podd. Tack så jättemycket Roger för att du ville gästa oss. Tack ska du ha, kul att vara med som vanligt. Ja du, det finns en hel väldans del att egentligen beta av. Men jag tycker faktiskt att vi ska göra så att vi betar av lite grann det här nyheten runt Joel Eriksson. Joel Eriksson då såklart som kom tvåa då i Formel 3-VM har ju gjort det jättebra, gjorde bra ifrån sig i Macau. Vi gick inte riktigt hela vägen överallt där, men har ju förutom det gjort väldigt bra ifrån sig. Har ju då fått liksom möjligheten att köra i Formel 2. Liksom supporten som skulle ligga på Gustav Malja har då flyttats över mot Joel Eriksson, som dessutom är en BMW junior då. Då BMW håller honom väldigt högt. Fick ett erbjudande, tackade nej, fortsatte i Formel 3 och kom tvåa. Och är fortfarande då ännu mer då aktuell för att köra för BMW. Men vad säger du då? Nu, liksom, det här är ju en möjlighet då att köra i ett riktigt bra team i Formel 2 som man då tackar nej till, och jag tycker att det är lite konstig liksom sätt att ta sig an det här på, eftersom att det här är ju en möjlighet som i väldigt få får, och man kan heller då inte säga liksom att racingen i Sverige inte satsar på unga förare som man då ofta har fått höra, och jag tycker ändå att det är ett beslut som för mig är lite konstigt. Ja, Janne Blomqvist var inne på det på sin podd också, och jag kan bara hålla med. Jag tyckte han var väldigt klog i de summeringarna. Ett, vad är det som gör att han inte vågar riska det? Två, om han skulle riska det kontra att misslyckas i en safe-serie, om vi nu ska kalla det för det, att han går en safe-way, så kan ju båda misslyckas. Tre, om man får den totala backningen för att göra det, vad är det som så att säga talar emot? Det är väldigt, väldigt svårt att få ihop den logiken. Man skulle nästan önska att Joel Erikssons rådgivare och manager själv går ut och förklarar på vilket sätt valet var givet, självklart eller starkt för dem. För vi andra utifrån som tror att alla förare siktar ändå mot Formel 1 om de kör formbil, vi förstår ju inte riktigt detta beslut. Så att nej, vi kan nog inte riktigt få ihop det. Och även som du var inne på, och även Janne Blomqvist var inne på, nu har svenskar kritiserat att svenska företag och svenska intressenter inte backar upp svenska förare och ger dem chansen. Nu gör de ju det, och ändå tackar de nej. Så att, nej, jag har inte tillräckligt underlag för att säga mer, men det förefaller väldigt konstigt och ologiskt. Absolut, och sen tycker jag ju att det är lite konstigt. Alltså jag har all respekt för att man satsar DTM, men jag tänker ändå lite grann som många har varit inne på också, att vart är DTM om några år? Men vad händer? Kommer man att slå ihop Super GT och DTM? När sker det? Vad händer när Mercedes lämnar? Kommer Audi ta efter? Vart lämnade DTM då? Och sen tycker jag, alltså jag vill inte vara negativ mot DTM, men om du tittar på DTM mot kontra andra serier, är det ju inte en serie som egentligen har överdrivet bra racing och liksom race som liksom är nervkittlande, likt IndyCar, likt MotoGP med mera. Nej, och du säger några år, jag skulle vilja säga något år, så är DTM ovisst. Vi vet att Mercedes lämnar, det kan vara så att Audi lämnar, ska BMW stå det själva? Och är det därför de ska göra en storsatsning och ta in en massa superförare? Ja, det, jag tycker också det känns väldigt märkligt det här. Men det är lite konstigt. Och det blir svenska fans, och jag måste ju förstå att när chanserna kommer så måste man ta dem. Det är som vissa som är kritiska till Eriksson som säger, ja, men den stolen skulle vi vilja ge till Felix. Ja, men det funkar ju inte riktigt så enkelt i Formel 1-världen. Det står ju massa andra förare som inte är svenska på dörren. Utan när svensk väl får chansen och backning från svenska sponsorer och intressenter, så måste vi ju ta dem. Lite pretentiöst och tro att eller tacka nej till dem och sen kritisera. Så att nej, det här är väldigt ologiskt och svårsmält för mig överhuvudtaget. Mm, absolut. Och det, jag gillar det du säger verkligen. Jag tycker du har så rätt.
liksom folk tror, men varför då? Varför satsar man inte på Felix? Det funkar ju inte på det sättet. Sen att Felix skulle ha vad som krävs för att göra bra ifrån sig i Formel 1, det tror jag att vi alla är med på. Det är bara att kolla. Han har vunnit i Indy Lights, han har gjort bra ifrån sig i Superformula, han har vunnit i Formula E, han har kört DTM, han har kört allt möjligt. Han har kört Scandinavia Cup i Porsche, med mera, med mera, med mera. Dubbelsegrar i Macau är extremt få som har varit också. Så Absolut. att Det det säger en hel del, så att absolut har han det Men som krävs, men det är mer komplicerat än så. Och precis. det tycker jag är trist, för då får vi ingen som kör Formula 2. Jim Eriksson, då storebror till Joel Eriksson, har ju gått över och kört Blancpain med Mercedes, och det är ju såklart en helt annan typ av serie, helt annan typ av bil. Och vi vill ju se att det kommer svenskar som ligger där bak och liksom har vägen mot Formel 1. Och nu har ju Eriksson fått den här förnyade dealen med Alfa Romeo Sauber F1 Team inför 2018, med Charles Leclerc, dessutom 2017 års Formel 2-världsmästare för Prema Power Team, som sin teamkamrat inför 2018, möjligtvis framöver. Vi får se. Åsikter? Nej, men alltså, man kan, jag vill försöka vara lite neutral i mina diskussioner. Jag är jätteglad att Eriksson är kvar. Jag är jätteglad för svensk motorsport att Eriksson är kvar. Hade han inte fått förnyat förtroende så hade man kunnat förstå argumenten för det också, i och med att resultaten trots allt inte varit särskilt starka de här 4 åren. Men nu gläds jag med Eriksson. Jag gläds med svensk motorsport. Jag ser fram emot att vi har en svensk med. Men som sagt, det kunde blivit vilket av besluten som helst. Med det sagt, Giovinazzi har inte imponerat, som ändå var hans huvudkonkurrent, under de testerna han har kört med Sauber, under de loppen han har kört med Sauber, under de träningshit han har kört, eller stintar han har kört med Haas. Så att det är ju, nej, men det ska bli kul att Eriksson får köra. Och många har sagt det tidigare år, att ja, det här året, nu ska Ericsson bevisa. Men nu tror jag nog vi en gång för alla får konstatera att ett satsande Sauber, en årsmodern Ferrari-motor. Ja, nu är det nog take it or break it för Ericsson det här året. Det får man nog ändå säga. Och Marchionne kommer nog pressa Sauber att om inte Ericsson är lika bra eller bättre än Leclerc, tack vare hans flera års rutin i Formel 1, då kommer nog Ferrari putta bort honom till nästa år. Det är bara min gissning. Så att nu har Eriksson chansen. Nej, han lever ju. Han har ju en liksom, han är lite likt en katt, har mer än 9 liv. Det känns liksom att han har 9 liv. Som jag säger, jag håller med dig. Jag är också glad för svensk motorsport, men någonstans måste det vara lite do or die. Och han får ju den här chansen nu. Han får chansen att Ja. göra bra ifrån sig, bygga team runt sig. Han är teamledare, han har varit i Sauber längst nu. Alla andra teamkamrater har ju fått, på ett eller annat sätt, fått lämna. Nasser, Wehrlein med mera, mer. Även Kobayashi åkte också ut ur Formel 1. Så att han har ju den här erfarenheten, absolut. Och då gäller det att förvalta den på ett bra sätt. Jag kommer att vara lite hård mot Ericsson nu. Han har en current spec engine, han har mer backning i teamet, borde kunna göra skillnader. Nu har du chansen. Så att jag kommer att lägga lite mer press på honom på grund av hans erfarenhet också. Ja, det här med, som du sa, att hans teamkamrater har slutat, det kan man ju se från 2 sätt. Ericsson-kritikerna säger förstås att ja, Ericsson var kvar med sina pengar trots att teamkamraterna har tagit lika mycket eller mer poäng. Motsatsen kan ju säga att ja, det ser man hur svårt det har varit att göra bra resultat med det materialet som Ericsson under sina år har haft, vilket har gjort att teamkamraterna som har haft likvärdiga förutsättningarna inte har fått chanser, för de har inte kunnat visa vad de går Ja, för. fast det Så där man är kan lite ändå se det så. bägge delar, för att det enda, ja, han tog en förare som inte har tagit poäng sedan Italiens Grand Prix 2015. Ja, Ja, dåligt material och dåligt absolut. material. Nu kommer alla att säga, men det beror ju på vilka förutsättningar. Ja, absolut, jag menar Spanien, Brasilien 2016, mer absolut. Det var speciella förhållanden, ösregn och då de här circumstanserna som var då i Spanien. Men någonstans också
Det är ju lite, ja, jag ska säga. Och sen Baku också var ju Eriksson på poängplats men fick lämna den till Wäläin. Absolut, men någonstans finns det också de här situationerna där han själv kan påverka lite grann. Jag tänker Japan, jag tänker Singapore med mera som inte heller hjälper honom. Någonstans Absolut. så vill ju att han ska köra för sig själv. Han ska inte köra för att nu ska jag visa att jag kan, för vi vet hur duktig han är. Men någonstans måste man också se till att ha den förmågan att vara någorlunda där på pacen för att kunna ta de här poängen när de ändå erbjuds. Och det har hans teamkamrater haft mer tur och mer skickligt också gjort än Jo honom. då, det är sant. Sen får man väl säga det att det som trots allt Vassör säger till Erikssons fördel förutom den ekonomiska backningen och det ska vi nog ändå inte förringa det att jag tror Eriksson är väldigt omtyckt i teamet. Han är en bra kille, han lyssnar, han är ödmjuk, han tar till sig, han är en teamplayer, han gör som de säger, han pratar aldrig illa om teamet och så vidare. Han är en reko kille som jag tror attitydsmässigt är många teams dröm. Sen kan man säga, du kan ju inte leva på attityden, du måste leva på resultat. Ja, jag säger inte emot det, men jag säger till hans fördel, förutom ekonomiska backningen, är hans attityd, är hans teamplayer, är hans politiska korrekta sätt att vara. Och det tror jag ändå har varit kanske det som har gjort det där lilla, lilla extra som ändå gör att stallet kan motivera att de har honom kvar. Teamet trivs med honom och de tycker att han är en bra, trevlig kille, trots allt. Absolut. Och det håller jag helt med om. Jag tycker ändå att vi ska ta och beta av någonting annat också. Vi rör oss lite grann bort från Sauber i sig. Det snackas ju om att, om jag inte var helt ute och cyklat, att Maserati eventuellt skulle komma in och hjälpa Haas eller finnas med i Formel 1 på ett eller annat sätt. Vi får ju också in då, som vi redan var inne på, Alfa Romeo. Hur du än väljer att säga det på, även om det är en ren branding deal, liksom likt Tag Heuer för Red Bull, så är det ändå roligt att vi får med de här fabrikanterna i Formel 1. Glöm inte att vi också har Aston Martin och såklart då McLaren, Renault, Mercedes, Ferrari med mera, med mera. Och sådär. Men jag tycker ändå kul att det kommer in flera utifrån som är villiga att gå in och stötta de här teamen på det här sättet. Nej, jag ser det mer som att koncernen är briljant smart. Nu när man tänker efter i eftertanke så tänker man varför har inte fler använt detta? Om nu Audi, vi säger om Porsche skulle göra en motor. Nej, det blir fel. Vi säger om Audi skulle göra en motor. Ja, då kan de ju branda ett team med Red Bull Audi. De skulle kunna ta ett team som heter Force India Lamborghini. De skulle ta ett team som heter det är ju helt briljant. Har du tre, fyra varumärken som ändå är starka eller som du vill driva, varför inte sätta de olika varumärkena på olika team fast du egentligen har ett och samma utvecklingscentrum i moderteamet? Kan man säga att det är en Ferrari-motor? Nej, man kan säga att motorn är tillverkad av samma koncern som Ferrari, Maserati och Alfa Romeo ingår i. Och det är egentligen absolut smart. Så kan man säga Renault har inget systerteam. Mercedes har egentligen, ja, Chrysler och det här och vilka är det mer som ligger där under? Men de har ju inga stora varumärken under så som Ferrari kan likställa sig med Maserati och till viss del Maserati och till viss del Alfa Romeo om man byter volym mot premium då. Men det är ju helt briljant. Det vore ju ett fantastiskt incitament för en stor bilkoncern som VW till exempel att kliva in då, som sagt. Liksom. Så att Porsche, Audi, Lamborghini till exempel hade ju varit en utmärkt kombo. Så att det borde fler ta efter, säger jag. Absolut, och jag håller helt med dig. Jag tycker det är snyggt avbetat och analyserat där. Jag är villig att studsa vidare och studsa in till Williams-situationen. Och här är lite intressant, för jag har faktiskt framme en liten, som en, vad ska man säga, votersgraf här. Där människor har gått in och röstat lite grann. Och det är liksom en bild på en Williams-bil och så står det “Who should partner Lance Stroll at Williams next year?” Då är alternativen Robert Kubica, Paul Di Resta, someone else, Sergej Sirotkin eller Oliver Rowland. Tänkte bara fråga Roger Hemberg, vilka av de här alternativen skulle du känna är mest, ja, det är ditt val helt enkelt, mest på din, högst upp på din lista kanske jag ska säga. Jag tycker ju det tragiska är att ett stall som anrikt stall som Williams nämner alla de
ja, ursäkta jag säger, med rookie eller lågvattenmärkena. Det är tragiskt att ett så fint Formel 1-stall som Williams har sjunkit så lågt. Så vem av dem där ska sitta bredvid största paydriven Lance Stroll? Det är klart att jag på sätt och vis hjärtat säger Robert Kubica, för att se hur en tidigare erkänt duktig och lovande förare kan stå sig. Jag vet inte, jag tycker de andra namnen är skräp, om jag ska säga, utifrån Williams nivå. Roland kan vara jättebra, jag säger inte det. Jag säger inte att det finns fler namn där som kan vara framtida löften, men de ska ju in i Force Indias eller i Haas eller i Sauber eller i Toro Rosso. Inte i ett anrikt stall som Williams där Patty Launer sitter och rattar. Jag tycker det är lite tråkigt, så jag ledsen att jag ger ett dåligt svar, men det är Robert Kubica då. Absolut, och sen är det ju nu har, precis när vi spelar in den här podden, så har det ju kommit lite som snack då om att det kanske blir då Sergej Sirotkin som börjar som eventuellt att gå om Robert Kubica i den här fighten om den här sitsen. Och jag måste ändå säga att jag förstår lite grann Williams. De sitter i, ursäkta svenskan, en riktigt skitsits. Men jag tycker att Sergej Sirotkin, han har säkert väldigt bra backning, men han är ju ett extremt osäkert kort. Absolut har gjort bra ifrån sig F2, men ja, jag tycker ändå att han är ett osäkert kort, det måste jag säga. Ja, och ska de ha två osäkra kort? Jag tyckte att Williams stack ut hakan negativt med ett osäkert kort, vilket inte är det jag förväntar mig av Williams team som ska vara topp 5 team. Nu sticker de ut hakan med två osäkra kort. Ja, sannolikheten att de är topp 5 minskar ju radikalt, säger jag. Jag måste få säga en grej också. När jag gjorde det här testet då på www.express.co.uk Sport F1, så kom det fram då att Robert Kubica fick 74% av rösterna. Paul DeResta 15, someone else, alltså någon annan, fick 10%. Sergej Sirotkin fick 1% och Oliver Rowland fick absolut ingen procent så här långt under tiden som det här spelas in. Men du, att Robert Kubica nu får 74% som hade 35% när det var lite starkare namn som Pascal Wehrlein, Palmer och lite annat då, tidigare, det säger ju en del om hur dåligt man tycker alternativen är. Snart har han 90% för att alternativen är total katastrof. Alltså det blir ju absurt. Testet säger ju ganska mycket, skulle jag vilja säga. Absolut. Jag tänker faktiskt, vi är som är lite kvar runt Williams, men jag tänker fortsätta det här testet. Det är lite intressant. De ställer frågan: where do you want to see Fernando Alonso next year? Och alternativen är Renault, IndyCar, WEC, alltså World Endurance Championship, with his feet up. Ja, det har vi ju sett tidigare att han sitter och chillar i den stolen och solar. McLaren with Renault engine. Jag tänker bara att jag väljer IndyCar, så får vi se hur resterande har röstat. Det är lite intressant att se faktiskt. Vi får avvakta, så ska vi se vad vi kan få för totalt svar på det. Jag tycker ju, ja förlåt, så där kör du. 18% säger alltså att de vill se honom i Renault. 21% säger att de vill se honom i IndyCar, 2% säger att de vill se honom i World Endurance Championship, 12% säger att de vill se honom chilla i en solstol och 47% vill se honom i McLaren-bilen med Renault-motorn. Ja, precis. Det är klart, jag tänkte precis säga det, att jag tycker inte han är färdig Formel 1 ändå, det tycker jag faktiskt inte. Och jag tror väl att McLaren med en Renault-motor är ett jätteintressant ska vi säga opportunity för nästa år. Jag tror ju Renault på sikt också är bra. Alltså han funkade ju bra i enstomstallet. Om samma kultur och aner på något vis lever vidare i de väggarna, så är det ju trots allt det enda stallet där Fernando egentligen har blommat ut och fungerat fullt ut, skulle jag vilja säga. Så att Renault ser jag som ett alternativ till McLaren om Renault får lite bättre ordning på aerodynamiken. Jag måste säga att jag ser inte att de är där aerodynamiskt än. Men jag måste ju säga att vilket steg de har gjort. De var ju ingenstans nästan i början av säsongen, och vilken enorm formökning de ändå har gjort under säsongen. Så att jag tycker att det är imponerande. Det här testet fortsätter. Den här frågan är också lite intressant, som ställs då till Formel 1-fansen: will Fernando Alonso ever win the Indy 500? Och det är 56 som säger ja, 23% säger nej och 21% säger too difficult to call. Och det är ju också då
en intressant grej då. Nu lämnar ju han Honda då helt och hållet i sticket. Men det är folk som fortfarande har den drömmen vidare att de vill se Alonso körande sin IndyCar. Ja, jag tror inte han kommer göra det. Alltså, vinnare på IndyCar, jag ska inte säga att det är slumpartat, för nu låter jag jätteelakt mot honom. Men det är ju så att när du kommer till de sista varven så är det ju vilken positionering du har gjort. Och det är oftast ganska många förare som fightas in i det sista om vem som kommer att ha slipstreamat vem. Så det är ju lite, jag ska inte säga att lotteri, för då låter jag väldigt ironisk och hemskt. Men sannolikheten att han ska sitta i ett bra paket samtidigt som han har turen de sista varven och ligga rätt i förhållande till hur omständigheterna har varit. Nej, jag säger sannolikheten är liten. Jag vill också bara poängtera det du sa tidigare om Renaults förbättringar. Här sitter vi ofta lite besserwisseraktigt och säger att ja, vi som kan Formel 1 säger att allting handlar om bilen och lite handlar om föraren. De hade alltså Palmer fram till de sista lopperna och då kommer ju får de en klart bättre förare i form av Carlos Sainz. Och rätt som det är så blommar båda bilarna ut och de plockar ännu mer, ja, ska man säga, radikalt mer poäng. Så de som säger att förare inte gör skillnad, de får nog ta och titta på Renault 2017 och konstatera att förare gör skillnad. Ja, men absolut, och det där är ju bara poka hål på direkt att, liksom, att det inte skulle vara så. Innan vi liksom går vidare då, så tänkte jag att vi bara skulle snacka lite grann om säsongen då. Säsongen slutade då inom våran topp 5 då. Daniel Ricciardo på 200 poäng, Kimi Räikkönen 205, Valtteri Bottas 305, Sebastian Vettel 317, tar andra platsen i mästerskapet och våran fyrfaldiga Formel 1-världsmästare, förutom Vettel såklart, 363 poäng. Williams blir femma, är inom topp 5 med 83 poäng, Force India 187, klart bästa teamet under toppteamen. Red Bull 368 poäng, sin tredje plats. Ferrari är tvåa på 522 och Mercedes klara vinnare på 668 poäng. Ja, och om man ska sätta en form av hiss och diss på teamerna först och främst, så måste man ju lyfta fram Force India. Tänka sig att de kunde tagit ännu mer poäng om inte deras förare hade plockat av varandra av banan i ett par av lopperna. Det hade inte hjälpt dem placeringsmässigt så här med facit på hand, men de har ju varit extremt starka. Och som Williams-teamet och Patty Love själv säger, Force India outdeveloped us in the 2017 season. Så att Force India med sina resurser är ju helt fantastiskt hur de motiverar sina medarbetare till en mindre peng, mindre resurser att göra så bra jobb. Så att fantastiskt av Force India att ligga där överhuvudtaget. Ja, faktiskt. Nej, jag kunde ha sagt det bättre. Jag tycker att de har gjort ett helt vansinnigt bra jobb. Ja, men vi kan väl bara, liksom, bara rulla igenom teamen lite grann så här lätt. Och vi har ju arbetat Force India, så vi inte gå in på det. Williams tycker jag, vet inte om det finns så mycket att tillägga på det. Det är väl ganska, det är lite en mess där. De har kompetent folk där i och för sig, men det är tungt för Williams. Det är ju så. Nej, jag ser inte hur de ska kunna behålla den positionen mot Renault och mot McLaren bara genom att se på pappret. Alltså, jag tror de kommer sjunka som en sten till nästa år. Ja, det tror jag också. Speciellt då, det enda som räddar dem, det är ju egentligen då så att de har en bra power unit. Men får de inte till ett någorlunda flexibelt chassi likt Force India, alltså ett chassi som helt enkelt funkar på i princip alla banor mer eller mindre plus eller minus, så kommer de att falla ner till, vad är det, sjätte, sjunde plats någonstans i alla fall. Det tror jag inte att jag överdriver om jag säger. Och då kommer det kommer att ta stopp, alltså. Det kommer bli riktigt jobbigt. Jag skulle väl kasta ut brasklappen och säga att det kan bli så att Force India med en, ska jag säga, sån stark backning av Honda som eget fabriksteam skulle kunna förvåna och passera Williams. Till och med. Tänker du Toro Rosso? Eller sa du Honda? Ja, förlåt mig. Ja, Toro Rosso och Honda. Alltså det paketet skulle kunna till och med passera Williams om de får till allting. Ja, det är inte omöjligt. Det skulle vara så sjukt. Det här har vi varit inne på tidigare, men jag säger ändå. Om nu Honda får till det någorlunda så att de är bättre än McLaren och Alonso hamnar i samma sits som alltid. Mm. Ja, förstår ändå vilket var jobbigt alltså. Mm. Nu tror jag inte de passerar McLaren, bara min spontana, men jag tror att de kan passera Williams. Det tror jag också. Absolut, jag håller helt med dig. Jag skulle inte kunna säga det bättre. Jag tror inte att de är där än. Det finns för mycket. De börjar egentligen om lite på noll rent konstruktionsmässigt i det avseende att det blir ett nytt chassi.
Motorn har man och själva power uniten har man nog någorlunda överblick över. Men däremot tror jag fortfarande att då ska man börja om med Toro Rosso. Men jag tror att Toro Rosso är mer samarbetsvillig. Jag tror att Toro Rosso kommer att kunna hjälpa mer Honda att hitta rätt och kanske få en liten bättre start än vad som har varit då med McLaren. Jag tror att McLaren har varit hårdare i sättet att vara lite grann som Janne var inne på angående hur man ska köra F2-bilen. Att det är så här, det är så här den ska köras, gå ut och gör det bara. Det tror jag att Ja. McLaren jobbar lite liknande mot Honda. Absolut. Och så här ska motorn se ut och så här ska han vara utformad för att passa vårt fantastiska chassi. Nu tror jag att Honda säger det här är den starkaste, bästa motorn jag kan göra, bygger bil runt den. Och jag tror att det är ett bättre sätt att resonera generellt sett, för motorn är viktig. Men jag skulle vilja säga, jag skulle inte vilja sluta den här diskussionen. Vilken fantastisk trekant vi kan ha mellan Renault, fabriksteamet, som å ena sidan inte är lika duktig på chassierna. Vi har Red Bull som är erkänt duktiga på chassierna som kör med samma motor då. Vi har McLaren som uppenbarligen haft ett bra chassi i år. Själva tycker de har haft bästa chassit, har jättestarka resurser. Vad kul det ska bli de här tre teamen head to head 2018 och se vilken filosofi och vilken bakgrund kommer vinna. Kommer fabriksteamet dra nytta av att de faktiskt gör motorerna själva för att få bästa totalpaketet? Kommer Red Bull som vanligt med sitt fantastiska chassi ta upper hand av de tre teamen? Eller kommer McLaren som äntligen får en tillförlitlig motor eller en tillförlitligare motor men lika bra som andra vara bäst av de tre? Det blir spännande att se tycker jag den trion. Absolut. Det är mycket man kan se fram emot där. Alltså, jag tror att det kommer att bli tight. Och det hoppas nu också att man kanske kan också möjligtvis testa bilen lite i smutsig luft också. Så att man kan få bilen att bli bättre på att följa varandra också. Vilket kommer att göra showen ännu bättre. Så vi får ännu färre sömnrace. Vi har inte haft så många. Jag tycker att säsongen har varit över förväntan. Jag tycker att det har varit riktigt bra för att vara Formel 1 om man tänker på hur det har varit. Backat i Schumacher-eran med mera. Så tycker jag att den här säsongen har varit riktigt, riktigt bra. Det var väl synd då att såklart toppen då inte riktigt kunde hålla i det hela säsongen. Men det har varit en sevärd säsong, definitivt. Man kan säga så här tycker jag att de nya breda snabbare bilarna har gjort att en del banor har verkligen blommat ut. Många banor har blivit bättre racing som du säger. Några få banor har blivit sämre. Jag såg på Ungern, vi har sett på Abu Dhabi i säsongsavslutningen. Det finns ett par race till där faktiskt racingen blev sämre av att de tajta banorna och tekniska kurvorna missgynnar de breda bilarna som kräver mer aerodynamik och som du säger inte klarar smuts i luft. Men i det stora hela skulle jag vilja säga att flera av banorna har blommat ut med de nya bilarbredarna. Men det finns ett par bra banor som tyvärr har dragit ett kortare strå av den. Och det är väl inget konstigt med det. Det är en del av charmen när man ställer om och bygger bredare, snabbare bilar. Men man kan säga att några få nackdelar, men merparten fördelar skulle jag säga. Absolut. Och vi kommer ju in mer mot Abu Dhabi. Ni får ha lite tålamod för det är så mycket vi måste beta av när det är lite sen. Men jag tycker vi hoppar in i det här. Jag kommer bara byta ämne efter ämne här. Ni får leva med det. Jag tycker vi ska snacka om någonting som för mig inte är en jäkla big deal. Och det är det här med den här nya F1-loggan. Det vart ju ett hejdundrans ramaskri över den. Jag är ganska så här, ganska accepterande människa. Jag tycker inte att det är en big deal. Absolut, det fanns en liten charm i originalloggan. Absolut, det kan jag hålla med om. Men jag tycker att göra en stor big deal av hur en logga för Formel 1 ser ut när det liksom är den här loggan och man skriver Formel 1 där under så tycker jag att det är bagatell. Ja, jag håller med dig. Jag tycker den nya loggan var ganska snygg faktiskt. Den var på något vis lite fartfylld. Jag tyckte inte den var så tokig. Och sen är det väl det som man möjligtvis kan säga till nackdelen då. Ja, det är så typiskt nya ägare. Man ska mer peta i sånt som egentligen inte kanske behövs ändras på. Det kan man säga å ena sidan om man ska vara lite kritisk. Men jag tycker inte loggan i sig var ful eller missvisande eller dålig eller på något vis illa. Så att jag håller med dig. Ta det. Nya ägare vill sätta sin prägel på det. Precis som vilken annan ägare som köper en fabrik eller ett varumärke eller ett företag ändrar givetvis någonting för att få en touch. Va? Om du hade lagt åtskilliga miljarder på någonting, hade inte du velat förändra någonting i företagets utseende eller bild utåt? Ja, det är klart du vill. Kan du tycka att det är egocentriskt? Ja, men så funkar det. Vi lägger inte miljarder bara för att
kopiera pappas cykel liksom. Då sätter vi åtminstone lite spray på att det här är Rogers cykel. Nej, men man gör någonting gör man liksom. Så att jag håller med dig. Det ska släppa. Den var inte ful, så att släpp det. Ja, precis. Och jag tycker att vi kan egentligen lämna det där. Det är inte så mycket mer att beta av där. Däremot tycker jag att vi måste gå in på en grej också som var under själva ceremonierna. Det var ju Autosport Awards. Någonting som jag tycker var riktigt fint av våran världsmästare Lewis Hamilton. Det var ju liksom hur han peppade och hedrade liksom Billy Monger då, som förlorade stora delar av benen då i den här racingkraschen som han var med i, och hur han har kommit tillbaka, kunde stå upp för egen maskin och liksom ta emot publikens jubel och applåder. Och det är liksom sjukt att se vilka duktiga läkare som finns där ute som har lyckats göra det möjligt för Billy Monger att röra sig för egen maskin. Så det tyckte jag var värt att nämna i den här Formel 1-podden. Det är ju sjukt snyggt av Lewis Hamilton. Ja, han gör ju väldigt mycket sådana härliga saker. Många tycker han är egocentrisk, han har sitt race och så vidare. Jo, han är egen. Jo, han är jäkligt excentrisk och så vidare. Men han har ju ett väldigt gott hjärta. Och man kan inte säga något annat när man släpper tillbaka platsen till Bottas på sista varven mitt i en tight säsong och så vidare. Han har ett stort hjärta. De som säger emot det, de känner inte honom, de förstår inte honom. Sen är han, och precis som alla andra, egoistisk. Han vill verkligen vinna och han hatar att förlora och så vidare. Men han kör med hjärta. Många andra kör med hjärna. Men, och det är därför han bara kommer köra tills hans motivation börjar sina. Då lägger han av, för han kommer inte kunna köra mekaniskt. Han erkänner till och med nu efter de här racerna att nej, jag hade inget att köra för de sista racerna. Då hade jag svårt att vinna. Och det är han. Han kan inte bara köra mekaniskt och gå och vinna när han inte har något att köra för. Så funkar han. Man måste förstå att olika förare motiveras, drivs och så att säga får sin kraft och energi på olika sätt. Och så är Hamilton, både i hans enorma styrkor men också ibland vissa tillkortakommanden. Exakt. Och jag har fortfarande kvar den här liksom fanservin med när man kan gå in och rösta. Då finns det en fråga, Lewis Hamilton, love him or hate him? Och då är det 65% av de som har röstat just här såklart har sagt att de älskar Lewis Hamilton. 60% säger att de hatar Lewis Hamilton. Och sen är det då 19% som liksom är i mitten och inte riktigt vet vart de står i det hela. Och jag tycker lite som att du var inne på också, så himla bra Roger, att du får tycka lite vad du vill om Lewis Hamilton, men i slutändan så är det en förare som är fruktansvärt duktig och som är värd respekten. Jag menar, han har slagit Sennas rekord, han har slagit Schumachers rekord och han har tagit ett fjärde mästerskap och blivit den mest framgångsrika brittiska racerföraren genom tiderna under samma säsong. Säg vad du vill, säg vad du vill om bilen. Någon ska köra bilen och någon ska få det gjort också. Absolut, och jag skulle säga en sak som jag själv respekterar förare. Jag kom egentligen på det nu, den tesen att jag tycker om förare som faktiskt skulle kunna ha en exakt likadan tvilling i teamet och bli förbannad och ratare. Och vad jag menar med det är att man lever som man lär. Man kan tycka att olika förare har olika filosofier. Man kan tycka att förare så att säga har fel åsikter om saker och ting. Men om de kan leva som de lär, det vill säga att de faktiskt skulle haft en tvilling som kör och tänkte och resonerade exakt likadant och de hade respekterat det, då tycker jag att det är en fantastisk förare. Jag är inte säker på att Vettel hade klarat en tvilling i sitt team. Jag är inte säker på att Max Verstappen hade klarat en tvilling i sitt team. Men jag har faktiskt en känsla av att både Ricciardo, Lewis Hamilton, Kimi Räikkönen, Bottas, Ocon och flera andra förare, till och med kanske Fernando Alonso, han är väl tveksamt, men hade klarat av att ha en exakt tvilling i sitt team. Och det tycker jag säger en del. Alla kan ha egenheter, vara väldigt speciella i sitt sätt att resonera, men jag gillar dem när de lever som de lär. Exakt, och jag tänker också bara faktiskt säga en grej som är lite, kanske inte just följer den röda tråden på vad du är inne på, men jag tänker ändå säga det. När man är inne och läser och håller koll, så more than 4 million spectators attended F1 races in 2017, så en ökning med 8%. Så att Formel 1 i sig, oavsett vad andra kanske har för åsikt om sporten, så är liksom ökningen ganska stor. Liksom det är liksom en global average attendance
per event på 203 570, vilket betyder att vi har en ganska stor ökning av människor på plats under 2017, vilket gör att Formel 1 ändå mår väldigt bra. Men då tar vi hissarna och dissarna där också, så nu har inte jag listan framför mig, så rättar om jag har fel, men jag tror Mexiko toppade det med över 339 000 åskådare, följt av Australien på typ 270-280, nästan 290 000 åskådare. Det är ju helt fantastiskt att de två ställena drar så bra, och de är också utanför Europa, som vi nu säger att Formel 1 ska vara ett litet Europafäste. Och ska vi på dissarna där, så tror jag Baku, jag vet inte om det gick från 60 000 till 80-90 000 eller sånt där, men det är fortfarande extremt låga siffror på ett par race där man undrar varför i hela friden anordnar de ens Formel 1 om intresset var så här lågt, förutom att försöka skryta med sina nästintill diktaturer om vart de ligger på världskartan. Ja, jag vet inte, men det är ju en enormt stor spridning på åskådarkapaciteten och möjligheterna, och det gör en bara lite förvånad, lite fundersam, men också att man ser att det är extremt stora skillnader. Absolut, och det är bra det du säger också, men alltså det är liksom vad jag vill belysa ändå är att trots att man nu har hört mycket om Formel 1 och man tittar runt teamen, vi förlorade Manor förra året med mera, så är det ju kul att se att sporten ändå är flytande trots de enorma kostnader som råder här, och att ändå folk har intresse att faktiskt ta sig till banan och se race på plats. Det tycker jag ändå är något som är extremt positivt. Jag tror att det växer både på TV, det växer både på TV och bland åskådare, som du säger, och det är jätteroligt för Formel 1, absolut. Precis. Sen tycker jag att jag ska faktiskt ställa dig en fråga också, Roger. Jag läser lite grann och det står liksom: är Esteban Ocon på Mercedes radar inför 2018 framåt? Alltså då menar liksom slutet av 2018 då. Och det är ju lite intressant då, för då kommer vi in till Mercedes, Bottas-situationen. Kan han vända skeppet någorlunda? Vad tror du om det? Ja, absolut. Jag tror att Ricciardo och Ocon just nu har bästa startblocken för att visa vad de går för till toppteamen Ferrari och Mercedes, så att säga, vakanta stolar till nästa år. Jag tror definitivt att det är de två namnen som de toppteamen har ögonen allra mest på, och fortsätter Ocon och visa resultat och kan till och med ta mer poäng än vad Perez gör, så tror jag definitivt att han har ungefär samma chans som Ricciardo att få Mercedes-stolen. Det som möjligtvis skulle kunna vara en nackdel är att Mercedes själva säger att nej, men vi vill ha en mer beprövad person nu, för nu har vi testat en, som jag säger, Bottas som inte har kört i topptimerna. Vi vill ha Ricciardo för han har kört i topptimerna. Det skulle vara det som talar emot, men jag tror definitivt att Ricciardo och Ocon är de absolut hetaste namnen för Mercedes och Ferrari-styrningarna 2019. Ja, absolut. Jag önskar jag kunde ge de som lyssnar något annat svar, men jag kan faktiskt inte komma med en åsikt som skiljer sig från precis det du sa. Och då måste vi ju då komma in på en grej som då är någonting som kommer att vara en markant skillnad inför säsongen 2018, som är Halo. Och nu är det ju så att det kommer att sitta på bilen oavsett hur mycket vi gillar det. Och det kommer även att sitta på de lägre formulaserna, bland annat Formula 2, som också får en ny bil, ett chassi inför 2018. Vi har ju snackat om det massvis med gånger. Vi avfärdade för 2017 innan det då kommer på bilarna då 2018. Ska vi dra en sista summering om Halo Protection? Ja, nej, jag är ju inte heller något fan av det, men samtidigt är det beslutat, så är det beslutat. Det är ingen idé att sitta här och vara bitter och besviken. Det kommer sitta på bilarna. Teamerna kommer nu ha en utmaning att få luften att fungera ovanför halon som ska in till luftintaget ovanför hjälmen. De håller på att experimentera med lite vingar och grejer på halon, så jag hoppas inte halon blir ännu fulare än vad den är. Å andra sidan tar de bort sharkfinnen, som jag tycker gör att de ser ut som en stationwagon, det vill säga som en skåpbil. Så att den tycker jag är bra att den å andra sidan åker. Så att ja, ett plus och ett minus skulle jag säga för 2019 för min personliga reflektion. Nej, men jag håller med. Jag kan tycka att
Det är liksom, det är som det är. Man kan tycka att det ser ut som en sandal, man kan tycka att den ser ful ut. Och det här har vi varit inne på massor med gånger. En Formel 1-bil är ju inte gjord för att vara snygg, utan den är gjord för att vara säker. Och det såg vi ju 2011. Fick de ju också lite så här krökta nosar. 2012 fick de ju step noses. Att liksom chassit går, så går nosen lite ner för att inte då kunna träffa en förare i huvudet ifall bilen då träffar från sidan. Och sen då 2014 behöver jag inte ens gå in på, med gentlemanna delarna på bilen. Speciellt Force Indian som hade en väldigt rejäl någonting där framme. Som det varit en väldigt stor diskussion runt om. Någonting som också försvann. Så att, det går ju aldrig att göra alla helt nöjda, men det sitter ju där av en säkerhets anledning såklart. Och Halon kommer att vara där, och kan vi rädda liv med Halon så tycker jag att den ska sitta där den sitter. Och den är som den är. Det är ingen idé. Vi på oss är bittra och besvikna över den. Utan vi ser fram emot hur man lyckas förkläda den på ett så snyggt sätt som möjligt. Så får vi väl se mer med Precis. det. Tycker också, om vi pratar om det, så är det väl så i reglementet att vi ska gå till tre motorer istället för fyra per säsong, va? Ja, jag är inte helt fel ute Har och jag fel? cyklar. Att det var ett snack om det. Och det blir ju ett Det är... problem. Ser jag ser det som ett problem i alla fall. Ja, i alla fall för de, ska man säga, teamen bakom, det vill säga Renault och Honda, som än så länge inte har den här tillförlitligheten, tror väl att det gynnar ett team som Mercedes än mer, som har mest koll på grejerna. Så att om det verkligen gör att det blir jämnare, det är jag tveksam till, måste jag säga. Nej, jag håller med. Jag kan inte se hur det ska göra situationen bättre. Om man liksom, man snackar om att man vill liksom, man ska ju också tweaka de här liksom engine penalties för 2018 års säsong. Det kommer att bli lite förändringar på det. Jag tror fortfarande att McLaren kommer få starta 2018 säsong där 2017 slutade, när det kommer till deras motorproblem. Men fortfarande så är det lite intressant att se, och förhoppningsvis så skjuter man sig inte i foten när man gör de här besluten. Vi vet ju att Formel 1 ibland sätter sig i de sitsarna. Jag förstår vad anledningen, man vill hålla ner kostnader etc. etc. Men ja, vi får se hur det spelar ut. Jag är i alla fall öppen för att se hur det här spelar ut, och spelar det inte väl ut så får man väl tweaka det lite till. Ja, och tittar man på banorna så säger vi hej då till Malaysia och vi säger hej till Tyskland och Frankrike. Kommer inte ihåg om det var någon ytterligare justering, men det är i alla fall de jag kommer ihåg. Och det är väl kul tycker jag att Tyskland och Frankrike ändå kommer in på banan med tanke på att det finns en hel del tysk och franska förare och tysk och fransk anknytning till F1-teamen. Precis. Det blir ju alltså då Paul Ricciardo som kommer att vara med. Och det blir ju också någonting som jag måste ändå få beta av med dig då, Roger. Det snackas ju om att det kommer bli tweakningar av banor. Bland annat då Abu Dhabi kommer få lite tweaks enligt Herman Tilke. Det kommer att bli kanske möjligtvis tweaka på fler banor utefter vad jag har sett. En bra idé tror jag då. Vi behöver det med bredare bilar och lite annorlunda racing. I det avseendet då med de här bredare, längre och större bilarna. Så tror jag att det behöver tweakas om lite runt banorna. Och många förstår ju inte att, men varför gör man inte bara så? Varför gör man inte bara så? Nej, det går inte eftersom att många banor är byggda för att kunna hosta bland annat till exempel World Superbike eller MotoGP. Och då måste banorna se ut olika för att då de här alla serierna ska kunna köra på samma konfiguration utav bana. Ja, men samtidigt så tycker jag att det är kul att de då tittar på de som inte lyckas ta med en bana som Abu Dhabi som förmodligen är extremt mycket asfalt fast de sätter curbs på lite olika ställen. Det är ju inte sån där gammal bana där det ligger gräs just. Så tror jag att man ganska enkelt kan göra saker. Om jag själv bara spontant skulle till exempel säga några saker så säger jag att hårnålen innan första långa rakan, bakrakan på, eller översta rakan då på Abu Dhabi. Har man inte en hårnål där som gör att den första bilen hinner accelerera iväg så mycket utan gör en lite snabbare kurva till den så skulle det även till exempel kunna göra att man kommer bättre in i suget och får mer omkörningsmöjligheter. Så det finns det och det finns många andra små saker som säkerligen skulle kunna förbättras på en del av de där banorna.
så att vi får de här stora bilarna eller bredare bilarna att faktiskt blomma ut lite mer. Så att jag tycker ändå det är bra att Liberty Media är ganska snabbt på, tycker jag. Sen tycker jag faktiskt att Vettel ändå hade en poäng när han sa till fansen att vi får sluta klaga på att det inte är så mycket omkörningar och så mycket och sånt, utan Formel 1 är Formel 1 och vissa kommer vara mindre roliga än andra, och jag tycker ändå han har en viss poäng i att absolut. Man kan inte tro att allt ska vara 100% entertainment. Det är ju trots allt en sport också. Är någon bäst på en bana så är någon bäst på en bana. Alltså så funkar det ju liksom. Ska alla sluta titta på längdskidåkning för att Sundby och Björgen vinner? Ska vi lägga av då? Det är väl ingen som säger att nu lägger vi ner hela längdskidåkningen för att nu är det spännande. Nej, det blir ju ändå att ja, det är lite tråkiga år och tråkiga lopp, men de andra får göra bättre. Så att folk är lite väldigt, väldigt otåliga med Formel 1 just nu, och Formel 1 toppen själva nästan blivit väl självkritiska att oj, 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 vi är dåliga, vi är dåliga, vi är dåliga. Tycker det är bra att det finns en självkritiskhet i det, men man ska ha sans och balans, att vi ska vara lättfotade, vi ska titta på banor som inte blir bra när de större bilarna inte får blomma ut, men Formel 1 är ändå Formel 1 och bästa teamet ska alltid få vinna trots allt liksom. Så en viss balans tycker jag att vi ska hitta i Formel 1 också. Absolut. Tre saker ska jag avhandla nu, och jag kommer börja med att avhandla Romain Grosjean, Pascal Wehrlein och att Honda byter ut sin högste chef då, Yusaki Hasegawa, som får sparken då från Honda i det avseende runt då själva motordepartementet. Vi kan ju börja med Wehrlein då, som ja, Toto Wolff har ju varit ute då och var väldigt tydligt beskrivet att han får klara sig själv. Han kommer att tappa den supporten han hade från Mercedes. Sen tror jag också att likt Mark Webber då, att i det avseendet att han blir som kvar i familjen liksom. Webber som är kvar i Red Bull-familjen ändå, även om han inte tror att fick sparken eller tappa supporten. Lite liknande situation är det då för Wehrlein då, att han kanske blir kvar i Mercedes-familjen men tappar sin support däremot för att kunna köra Formel 1. Ja, det är väl bara konstaterat att Ocon sprang i kapp och förbi med sin mognad och sin fantastiska talang. Kan man säga att Ocon är ett av skälen till att Wehrlein inte får fortsatt förtroende? Ja, det kan man säga. Konkurrensen finns där. Kan man säga att Wehrlein tappade det för att han uppenbarligen inte visar den mogenheten och den mentala utvecklingskurvan som förväntas av honom efter de här åren i Formel 1? Ja, det är det nog också. Så att det finns både push- och pull-faktorer i varför Wehrlein dras från Formel 1 just nu. Det beror både på honom själv, och det beror på att Mercedes har andra namn som redan är starkare. Så att, ja, det är en gemensam kombo skulle jag säga. Absolut. Sen är det ju så också att när man beter sig på det receptet då, han var ju, det var liksom det här testet med Force India som varit så pratat om det. Han helt enkelt inte, som jag tolkade, inte hade betett sig på ett speciellt moget sätt och inte varit omtyckt av teamet. Och jag säger ju som många andra sagt, på den här nivån har du inte råd med en dålig attityd, och du har inte råd att bete dig på det sättet. Och då ser vi vad som händer, han tappar supporten, och vad händer då? Jo, årets mästare i GP3, som säkert blir omnämnt Formula 3 eller längre fram, men vi får se. George Russell kommer då att hoppa över honom där i kön till Formel 1-sitsarna då framöver. Och ja, det blir ju så det blir när man har en sån attityd och arbetar på det sättet helt enkelt. Absolut. Snart har vi Russell, vi har Norris, vet du, Lando Norris som McLaren, ja. Precis. Ja, och så har vi Ocon och så har vi Verstappen. Så vi har en del intressanta namn på G, och då räcker absolut inte Wehrlein till det där sandwichade skiktet. Ja. Och sen så innan vi hoppar in på Romain Grosjean, för det finns lite grann att ta där bland annat. Men jag tänker anledningen också att jag tycker inte, även om Wehrlein, man kan tycka vad man vill om Wehrlein, huruvida han är bättre än Eriksson eller hur han tog poängen, absolut. Men jag ska ändå vara ärlig, så jag var ganska kritisk mot Eriksson. Rättfärdigat och ibland kanske jag var lite för hård, men Wehrlein har ju inte varit så jäkla mycket bättre än Eriksson. Om vi tittar på säsongen i sin helhet så är det de teamkamrater det har skilt minst under denna säsong. Och det är ju inte bra nog för att köra Mercedes enligt Toto Wolff. Nej, så enkelt är det. Nu sätter du huvudet på spiken. Han är inte värd mer nu heller. Så att, nej, enkelt.
Ja, jag tyckte att det, liksom, man kan inte dra det längre än så. Romain Grosjean är ju lite grann där och vi vet ju alla, vi har ju betat av det miljarder gånger och även runt Magnussen. Men runt Grosjean är ju det. Det var ju inte snack då. Skulle Giovinazzi ta sitsen? Jag personligen, om jag får lite så här lite conspiracy theorist. Jag tror inte att det var väldigt långt ifrån att de här pojkarna vart av, någon av pojkarna skulle förlora sin sits. Jag tror inte att det var så himla långt ifrån ändå. Nej, jag tror att det här är, Ferrari har ju tryckt på att få in en egen förare i teamet och göra det mer likt Sauber. Så jag tror att det låter mer än vad det är, men det är klart, om jag hade varit Steiner så hade jag varit tveksam till båda förarnas attityd. Men jag tror du har rätt i faktumet att de satt nog inte så osäkert som media gör gällande. Men jag tycker personligen att båda två måste jobba ganska mycket på sin attityd för att bevisa att de ska få stanna så mycket längre än 2018. Och för er som inte har koll så är ju det här ett team som ägs av NASCAR-ownern Gene Haas. Och även om man går till och kollar på NASCAR-sidan då, där också blir det en liten overhaul. Och jag vet att det är en Formel 1-podd, men ha lite tålamod med mig här. De har lite liknande syn även i NASCAR. Kurt Busch, en duktig förare, vann Daytona. Har inte vunnit ett enda race sen första racet i början av säsongen. Och har också en attityd, har... Han har blivit anklagad för att inte haft riktigt schysst attityd mot kvinnor. Har varit lite så här ifrågasatt. Och Gene Haas förare har en tendens att vara lite av de här bråkstake, dåliga attitydskaraktären lite grann. Så att, men det är ju något väldigt destruktivt. I alla fall Formel 1 kan du inte ha en person som är som Grosjean. Ursäkta, men... Ja, nej, jag tycker att i alla fall om vi ska summera och knyta ihop säcken och följa röda tråden, att de borde kanske se över sin föraruppställning. Absolut. Jag är inte imponerad på vare sig han eller den. Men vi får se hur vad de lyckas med under 2018. Absolut. Yusuke Hasegawa blir av med jobbet hos Honda under det här segmentet då där Honda delar sig från McLaren. Hur resonerar vi här och vad är dina tankar om det? Ja, det är klart att Honda eller även Japan med sin kultur gör väl inte så snabba omkastningar som amerikaner eller en hel del andra gör, eller européer. Men det är klart att de behöver nog en ny träning och de behöver nog tänka lite annorlunda och ge den ny skjuts och ny chans. Det är väl bra med ett nytt ledarskap, men om jag förstod det hela rätt så var det väl att de ska förändra hela ledningsstrukturen och vilka typer av tjänster de ens ska ha. Så att det är inte bara personerna de ändrar på, utan funktionerna, för att se om de kan få till ett effektivare Formel 1-motorbyggarteam, så att säga. Så att, ja, det är en flerdimensionell fråga, men han är en del i det, är personlighetsmässigt, men även funktionsmässigt gör de ganska mycket, om jag förstår det hela rätt. Och nu, mina kära vänner, vi har snackat om miljarder grejer, så vi har betat av hur mycket saker som helst. Jag tycker att du och jag, Roger, ska hoppa in i det sista racet. För mig var det lite av ett sömnpiller, men det var ju ändå grejer som fanns där och liksom smått gå in på bearbeta, men det var ju inget Azerbaijan direkt. Nej, verkligen inte. Och som jag var inne på, det har funnits ett fåtal banor där bilarna väl har hämmats av banan och banans karaktär. Och det här var väl ingen bana som gjorde att Abu Dhabis nuvarande layout på något vis blommade ut. Så att tyvärr blev det väl sömnpiller. Hade det varit så att de ger mitt avgjort, jag självklart hade gjort det. Men faktum är att racingen i sig var inte kanske strålande, om man ändå medger. Nej, absolut. Och jag tycker egentligen inte i sig att det var så himla mycket som man egentligen behövde bearbeta. Det var lite intressanta situationer dock liksom. Visst var det vår kära spanjor då, liksom Carlos Sainz då som tappade något däck va. Och det var lite då däck som inte satt fast och det var lite sådana här situationer som rådde under det där Grand Prixet. Det var lite några intressanta situationer ändå så under racet som jag tycker man kan vara värd att ändå nämna. Ja, till exempel kan man väl säga att Hülkenberg spelade ett högt spel. Han visste mycket väl vad som stod på spel för att Renault skulle få den återvärda platsen i Formel 1-sammandraget. Han spelade ett högt spel genom att köra fräckt och vara beredd att ta bestraffningar för att inte tappa position. Han drog det längsta strået av att han
serien och behöll sina placeringar trots bestraffningar och så vidare. Så att jag tror att Hylkeberg drog ganska tydliga kalkylerade val, eller gjorde kalkylerade val, och de gick hem helt enkelt. Man kan också säga en slutsats till. Det kändes som att Mercedes egentligen hade ganska mycket reserver under året. Man såg att de släppte loss alla hästkrafterna och lät tillförlitligheten på vara lite risky, så stack de iväg ganska mycket på racet faktiskt. De utklassade faktiskt till och med Ferrari, tycker jag, lite grann. De hade mycket i bagaget när de inte längre behövde spela safe. Så man undrar hur mycket mer säkerhetsmarginal alla slippa Malaysia 2016 som de faktiskt har haft under året ändå. Det måste man ändå säga. Och för övrigt så blir det givetvis spännande att se hur Ferrari och Red Bull och sånt tar detta vidare till kommande säsong, skulle jag vilja säga. Så att kul för Renault att de bärgade platsen, och intressanta muskler som Mercedes visade upp i sista racet. Jag tyckte det dröjde inte så länge innan det hände saker igen i början. Magnusen lyckas ju, jag vet inte riktigt vad han höll på där i början, men lyckas ju spinna bilen där och klanta till det ganska rejält i liksom första delarna av varvet. Så att det var lite intressant att se, men inte helt ovanligt. Men ja, jag måste ju säga att den där bilen är ju inte lättkörd. Alltså den är ju inte det hasbilen. Nej, men hur han körde utanför banan, studsade in mitt i bilarna och ut igen och sen in igen. Alltså när man såg ombordbilderna på den, så undrar man ju lite grann hur han kan förbehålla sin Formel 1-licens, ärligt talat. Han är ju liksom överallt där. Alltså det är ju inte, alltså Brasilien och nu här. Och, nej, Magnusson fortsätter för att vara ett lågåttermärke, tyvärr. Ja, nej, det är... Så att jag inte imponerar. Det, jag tycker också det, och det var ju lite såna här saker som jag var inne på som hände lite grann under racet, och Ricardo fick bryta bland annat. Vi var inne på Sainz, väldigt farlig situation, höll på att krascha bilen redan liksom i tunneln på väg ut ur depån. Så att, och det räddade måste jag säga, att det räddade han ju upp extremt snyggt med ett löst hjulpar där, och så att det kunde ju ha blivit riktigt intressant. Sen över till racet tyckte jag att det bara flöt på. Det var som ett tåg av bilar, och i slutändan så var det liksom säsongsavslutningen där Bottas, Hamilton, Vettel, Räikkönen och Verstappen blev eran topp 5 i det avslutande racet för säsongen. Ja, precis. Tråkigt för Ricciardo att han därigenom tappade fjärdeplatsen, som ändå var lite sensationell mot Ferrari och Mercedes, som ändå har varit strået vassare. Jag tycker ändå avslutningen, defileringen, när de gjorde sina donuts och ställde bilarna spegelvänt mot varandra, Hamilton och Bottas, sa en del om säsongen. De har haft en härlig teamkänsla, de har varit bra vänner och haft hög respekt med varandra. De fick krama om varandra, Hamilton vann titeln, Bottas vann loppet. Ja, jag tycker att det var en saga för Mercedes med tanke på de intriger som var tidigare år. Så att jag tyckte det var lite coolt när de donutsade runt och ställde bilarna lite motsats där mitt på startmålrakan och gick ut och kram varandra. Så att jag tyckte det var en fin avslutning så sett ändå. Absolut. Och vad mer ska vi säga egentligen? Det har varit ett jättetrevligt år, det har hänt så himla mycket det här året. Jag tänkte att vi kanske får göra en till podd för att avsluta själva race-säsongen och summera själva säsongen i sig. Nu är det mer summera lite grann kanske runt slutskedet av året just specifikt. Men jag tycker att det har varit ett bra år, som sagt, som vi var inne på tidigare. Och det ska bli intressant att se vad vi kan se och förvänta oss snarare inför 2018. Massa säger farväl, eller vi får se. Nej, men det är liksom hans sista race nu i Abu Dhabi, och han har en extremt fin karriär att se tillbaka till. Absolut, jo då, allt definitivt. Och jag håller med dig, jag tycker vi ska kanske klämma in en podd till där vi faktiskt pratar om vad som faktiskt avgjorde det här året, både farteamen och bottenstriden, och basing lite grann i de här mentala och psykologiska, både briljanta valerna men också hjärnsläpparna, som kanske trots allt var väldigt, väldigt avgörande för hela årets säsong.
Precis. Jag tänkte att det får avsluta den här racingpodden som jag kallar den för. Och jag tackar er så jättemycket för att stöd till alla som lyssnar på Motorsport Idag podcast. Vi är en liten podd, vi gör det i liten skala, men tack vare er och era lyssningar och delningar kan vi fortsätta att få stjärnor till våran podd och fortsätta synas, höras och finnas. Jag tänker avsluta racingpodden med några sköna ljud från mästare. Den här säsongen, vi ska bara få lyssna på ingen mindre än Martin Truex Jr. i NASCAR, där han vann sitt första mästerskap i Homestead Miami Speedway i NASCAR. Vi kommer få lyssna på Mr. Jamie Whincup, när han blev en sjufaldig mästare i V8 Supercar. Och vi kommer återigen få lyssna på Lewis Hamilton, när han på teamradion fick höra att han blev en fyrfaldig Formel 1-mästare och ligger jämt med Sebastian Vettel. Mitt namn är David Dwayne Andersson, Roger Hemberg, och ni har lyssnat på Motorsport Idag podcast. Tack och The final lap. One lap to go, presented by Credit One Bank. The gap still a half a second. Martin Truex Jr. Kyle Busch running 1 and 2. For the final time, they'll go down the backstretch. Martin Truex Jr., 12 years in the Cup Series, and his roller coaster career is finally reaching the peak. Putting an exclamation point on a near perfect season, Martin Truex Jr. is the Monster Energy NASCAR Cup Series champion. I don't know what to tell you. Whincup is going to win this race. Currently, McLaughlin will win the championship unless he is penalized. Whincup takes the checkered flag for race number 26. We have got all of our faces in here with this race this afternoon. Second is Shane Van Gisbergen. David Reynolds is third. Rick Kelly is fourth. For car number 17, front driving infringement. Wow! Jamie Whincup is champion. Jamie Whincup has won his seventh title after a penalty for Scott McLaughlin. He's the champion. He is the champion for 2017. Get in there, Lewis. Yeah. Champion of the world. Lewis, this is total. Not the race you wanted, but who cares? Congratulations, four-time world champions. Nicky Lewis, Nicky Lewis, thank you, thank you, thank you. Four times, thank you. Well done, mate. I think Vettel's going to have to work harder than that if he wants a championship off you. I'd like to say a big thanks to everyone in this team. What you've done the past couple of years is just remarkable, and I'm just so grateful for your hard work this year. God bless you. Thank you, Lewis, mate. Great to have you in the team. I never gave up, man. Yeah. Hey Lewis, it's Neymar. I'm happy for you, bro. For world championship. Win it!